Riksbyggen är ett kooperativt företag och det är våra medlemmar som är våra ägare. Och vilka är det? En grupp ägare är våra cirka 1800 bostadsrättsföreningar. Bostadsrättsföreningarna representeras av ett 30-tal intresseföreningar spridda över landet. Vi ägs också av ett 20-tal lokalföreningar som består av facket och folkrörelser, lokalt och regionalt. Den tredje gruppen ägare är fackliga riksorganisationer och kooperativa företag. Vi ägs alltså av de som berörs av vår verksamhet på något sätt. De som bor i husen, de som bygger husen eller de som, precis som vi, arbetar för en god samhällsutveckling. Medlemmarna styr hur verksamheten utformas. Att äga ger inflytande. Vår ägarform gör att vi kan tänka långsiktigt. Det är då vi på bästa sätt kan ta tillvara våra ägares intressen. För att leverera de tjänster våra medlemmar vill ha behöver vi en god lönsamhet. Men hos oss är inte vinsten ett mål, utan ett medel för att kunna utveckla verksamheten och skapa ekonomisk nytta för våra medlemmar. Att ägas av de som berörs av vår verksamhet, att de styr verksamheten demokratiskt och att vinsten går tillbaka till medlemmarna och verksamheten, det är grunden i att vara ett kooperativt företag.